Välkomna till konsert med Hemvärnets musikkår Eslöv under ledning av kapten Erik Berndalen. Welcome to this concert with the Home Guard Band of Eslöv, led by Captain Erik Berndalen. Bruket att använda förbandsmarscher inom det svenska försvaret går tillbaka ungefär 150. Och när ett förband läggs ner, vilket händer titt som tätt, kan man återanvända en förbandsmarsch. Sam Rydberg, han brukar kallas Sveriges marschkung, men han var knappast Sveriges marschtitelkung. En marsch från 1944, den kallade han kort och gott på marsch. Det var det vi hörde alldeles nyss. Den var fram till 1994 Norra Skånska regementets marsch i Kristianstad. När regementet lades ner blev den Södra militärområdets marsch, vilket den var fram till 2000. Sen fick den hänga med till Göteborg, där den var Södra militärdistriktets marsch fram till 2005, och sedan blev den hemlös. Men sedan 2020 är den marsch för Södra militärregionen, där Hemvärnets musikkår Eslöv ingår som ett av hemvärnsförbanden. Så nu är alltså marschen himma i Skåne igen. Visste ni förresten att Kenny Starfighter, han pluggade i Eslöv? Om ni sett filmen Kenny Begins, där denna fantastiska galaxhjälte dyker upp, så ser man att Galaxhjälteakademiens aula, den akademi där Kenny pluggar, den är misstänkt lik Medborgarhuset i Eslöv. Filmen är helt enkelt inspelad just där när det gällde aula-scenerna. Musiken däremot är av lite mer diskret ursprung. Simon Chamberlain heter en brittisk tonsättare och studiomusiker som varit verksam sedan 80-talet, men som det är ganska svårt att spåra upp vidare biografiska uppgifter om. Han skrev dock ett stycke som heter Screen Heroes, som kom på skiva 1993 och som bildar titelmusik till Kenny Starfighter TV-serien och till filmer. Eller till filmen och till tv-serierna. Det kom ju en ny tv-serie förra året. We began by listening to a march by Sam Rydberg from 1944, the March of the Southern Military Region here in Sweden. And now we will listen to a British piece of music by British composer Simon Chamberlain from 1993 or thereabout, used in the Swedish science fiction parody Kenny Starfighter.